Hej och välkommen till Samhäll 1A2 med mig P.O. Särnhammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Det här är PowerPoint 4, del 4 ska jag säga. Och vi pratar om ekonomiska mål. Tillväxt var ett mål. Och då var det så att förra gången pratade jag om ekonomisk tillväxt och vad det innebär. Och då är det så att den här ekonomiska tillväxten, den är inte alltid tillväxt. Det går lite upp och ner. Ibland är det tillväxt, då kallas det högkonjunktur. Ibland går det neråt, då kallas det lågkonjunktur. Då är inte tillväxten så stark då. Till och med kanske går det bakåt. Och talar vi om depression så går det riktigt bakåt. Högkonjunktur och lågkonjunktur, det låter lite som väderlek. Högtryck och lågtryck, och så det är en bra jämförelse. Konjunktur är tillstånd ungefär ekonomins väderlek, hur bra ekonomin är. Högkonjunktur, glatt ansikte, då går det bra, goda tider, ekonomin fungerar bra, folk konsumerar, tror på framtiden. Och företagen producerar och satsar framåt. Glada ansiktet i den här kurvan där vi har BNP, bruttonationalprodukten, summan av alla varor och tjänster som produceras i ett år, i ett land under ett år. Och så har vi tid på andra axeln. Tiden går, trenden är att det blir bra. Men ibland har man högkonjunktur, ibland blir det lågkonjunktur och då är man ledsen. Och det kan vara riktigt risigt, då är det depression, men det var det bara på 1930-talet. Trenden är ändå positiv. Det blir bättre över hela världen med tiden i genomsnitt. Och i Sverige har vi också den här positiva trenden. Med en högre BNP för varje år. Men ibland kan när vi har den goda högkonjunkturen så kan den tyvärr avmattas. Så vad kan det bero på? Under 2022 har vi ju sett att det har blivit oroligt i världen. Vi har krig och nu under hösten 2022 så går inflationen upp och också kostnaden för att låna, räntorna går upp. Och Riksbanken höjer också sin ränta. Orsaken till att högkonjunkturen kan avmattas. Hushållen känner oro inför framtiden. Oron kan starta av olika orsaker. Krig, naturkatastrofer, terrorattentat, 9-11 till exempel. Eller kanske något annat. Man är rädd att förlora jobbet och väljer att spara mer och konsumera mindre. Men då blir det ju tråkigt. För då säljer ju företagen mindre och måste avskeda folk. Och då blir ju fler människor oroliga och försiktiga och sparar eftersom man står inför risken att förlora jobbet. Eller så har man förlorat jobbet och kan inte konsumera. Och vi har en ond cirkel där konsumeras mindre och tillverkas mindre. Det är en orsak. En annan orsak för den onda prisspiralen är det som kallas flaskhalsproblem. Och det här kanske du inte behöver komma ihåg, men jag säger det ändå. Dataindustrin till exempel säljer jättemycket under högkonjunktur och de vill anställa fler programmerare, men det finns för få som kan det här. Och då får dataföretagen slåss om programmerarna och de kräver extra höga löner för att ta jobben. Och då måste priserna höjas på de här produkterna eller programmen. Men om priset blir för högt så köper inte folk och branschen går ner. Och händer detta med flaskhals på flera områden, flera branscher samtidigt, så har man ju en prisökning, kanske också mer generellt, och folk har svårt att betala och ekonomin går ner. Ja, det är ett försök att förklara.
än detta med flaskhalsproblem som en möjlighet att högkonjunkturen avmattas. Marknaden kan mättas av till exempel mobiltelefoner. Och när marknaden är full så köper ingen mer. Högkonjunkturen avmattas. Eller så vill ingen ha våra produkter. Till exempel Tyskland slutar köpa våra produkter. Och vi sitter här med massor med osålda grejer. Och får inte in pengar. Och då har vi ingen högkonjunktur längre. Lågkonjunktur. Dåliga tider. Ekonomin i obalans. Företagen säljer dåligt. Folk konsumerar lite. Det finns en tendens till deflation. Prissänkning. Motsatsen alltså till inflation. När efterfrågan är liten kan handlarna inte höja priserna. De kanske till och med måste sänka dem lite. Recession, en tillbakagång, långvarig lågkonjunktur. Och depression, den här förfärliga lågkonjunkturen, riktigt usla tider. Hur kan man vända dåliga tider? Ja, då finns det lite olika teorier om detta. Och en är att vara passiv och bara vänta och inte krångla för mycket med ekonomin. Inte gå in med massor med konstiga åtgärder som kan skapa ännu fler problem möjligen då. Utan här finns det de som förespråkar ekonomer att man ska bara ta det lugnt. Och sitta lugnt i båten och vänta på att det ska vända. Ja, man kan vänta tills folk blir tryggare eller vänta tills behoven ökar igen. Till exempel den trasiga mobiltelefonen som man var så nöjd med, den kanske går sönder. Då ökar behovet att köpa då. Vänta på bättre världskonjunktur, till exempel att Tyskland börjar köpa igen. Eller så kan man vara lite mer aktiv, och det ser man lite på bilden här då. Staten kan stimulera ekonomin genom att skapa högre sysselsättning. Till exempel stora byggen. Så staten går in och betalar till exempel för Öresundsbron, Östlänken, satsar på höghastighetståg. Eller på något sätt stimulera byggsektorn med olika regler då. Och det är väldigt bra att starta stora projekt, statliga projekt i lågkonjunktur. När priserna i bästa fall då kan vara ganska låga då. För de som säljer produkter, säljer tjänster, man slåss om jobben så att man får konkurrera med låga priser då. Helt enkelt. Under en lågkonjunktur, när allting liksom är ner i botten och då är det så. Riksbanken kan sänka styrräntan och göra det billigare att låna. Då kan folk låna av framtiden och tänka sig att man kan betala av det här senare. Så då kan man köpa en bil, båt, tv, och då går ju de här branscherna upp då. Och kanske kan man vända de dåliga tiderna genom att stimulera konsumtionen. Hur kan vi veta det här vädret då? Hur kan vi veta om vi går mot högkonjunktur eller lågkonjunktur? Hur kan vi veta att vi har det ena eller andra vädret? Ja, man kan ju stå vid den här bron i Norrköping och titta hur många lastbilar det är som kör in i bron då, som man inte ska köra under eftersom den är lite för låg då. Eller man kan ställa sig ut med E4 och räkna lastbilar vid olika tidpunkter. Då kan man se över ett år eller två år kan man se trender. Eller månad för månad kan man se trender. Är det fler lastbilar? Då är det bra. Är det få lastbilar? Ja, men det är inte så många som köper och säljer. Man tittar också på, man kan ringa runt som reporter eller sådär och fråga. Hur är det med orderböckerna? Det kallas det då företag som... De har ju folk som vill ha grejer och så får man sätta sig på kö då. Och så levererar företagen sin produkt. Om det är en bil eller så. Just nu är det väldigt lång väntan på elbilar till exempel. Det kan vara ett halvår, nästan ett år på att få en elbil, vissa elbilar.
Är orderböckerna fulltecknade? Ja, men då ser det väl bra ut då. Arbetslöshet. Men då ska man titta på flera branscher. Det räcker inte bara att kolla elbilar. Man måste titta alla fler branscher för att få en generell bild av hur ekonomin i hela samhället ser ut. Inte bara en bransch. Parentes. Arbetslösheten går upp i början av en lågkonjunktur och går ner i en högkonjunktur. Så att arbetslösheten är också en faktor då. Och just nu så är inte, har vi inte någon jättehög arbetslöshet. Så att just nu är vi liksom lite och väntar. Och det verkar väl som det ska gå lite neråt. Men vi har inte gått ut för än då under med, mitten på hösten 2022 pratar jag nu. Media, tidningar, radio och tv rapporterar resultatet av mätningar som av det här slaget då. Och då kan man se lite. Och de brukar ju säga då, ekonomireportrar, hur det är. Ekonomiska mål 2, låg inflation. Inflationen är en råtta som äter upp pengarnas värde. Och vi har ju tittat lite på GB-glassar. Det här är glasskartor från 1967. Ett vackert år där en viss Pio föddes. Låg inflation. Det är praktiskt om kronan är ungefär lika mycket värd över tiden. Och tittar på glasskartan 1967 så kan vi se att kanske en pinglass storpuck kostar 1 krona. Det tror jag inte någon motsvarande glass gör idag. Jag tror den kostar 22-23, de här Magnum då. 28 kanske till och med. Ja. Det viktiga är att det är praktiskt att kronan är lika mycket värd över tiden. Men ännu viktigare är ju att månadslönen liksom följer med prisutvecklingen. Så att man får in i samma storlek som priserna förändras. Så man inte tappar i köpkraft. Köpkraft är ett begrepp i sammanhanget då. Man tänker sig att den lön jag har, den ska räcka till mitt behov. Och gör det inte det, då har man ju en låg köpkraft och räcker den gott och väl. Och nästa år ännu mer, ja men då ökar köpkraften och det är bra. 2% är målet för inflationen i Sverige och i hela EU och vad jag förstår. Vad beror inflationen av? Efterfrågeinflation. Efterfrågan är större än tillgången och handlarna höjer priserna. Prishöjning är ju inflation. Kostnadsinflation. Tillverkningskostnaderna skjuter i höjden och företagen höjer priserna. Och en vanlig kostnadsökning för företagen är löneökningar, till exempel flaskhalsproblematik. Titta lite mer här. Importerad inflation. Utländska varor blir dyrare och får ett högre pris i Sverige. Antingen genom att varor ingår i svenska produkter som säljs i Sverige. Eller att man importerar liksom färdiga produkter. Eller inflation vill ha sedelpressarna. Ett land, inte Sverige, betalar sina statsanställda och företag som de köper tjänster ifrån med att trycka upp nya pengar. Landet svämmar över med pengar. Som inte är något värda längre egentligen, för de alla pengar har ju egentligen i grund och botten ett förtroendevärde som backas upp av hela ekonomin. Och handlarna genomskådar detta och höjer priserna när efterfrågan ökar. Just nu så kan man undra, vad har vi för inflation, sorts inflation nu? Hösten 2022. Ja, det har ju varit så att elpriserna gått upp och bensin- och dieselpriserna. Då får vi tänka oss att det är importerad inflation och en kostnadsinflation i kombination där, tänker jag.
Sen finns det lite en efterfrågeinflation eftersom pandemin har gjort att många människor har haft svårt att göra de här semesterresorna eller kanske förbruka de här pengarna man har sparat upp under pandemin. Kan finnas sådana faktorer också. Hur påverkar inflationen oss i Sverige? Och det här är lite komplext. Jag har satt parentes om detta. En hög inflation innebär att om växelkursen är lika, att svenska varor blir dyrare för utlandet. Exporten sjunker och folk blir arbetslösa. Okej, det kan vara något att fundera på. Men lite enklare att förstå kanske är att en hög inflation innebär, om räntan är lika, att det man sparar på banken blir mindre värt. Det är ju dåligt. Alltså jag har sparat en krona från 70-talet, så är det ju som var, ändå var värt någonting 1967, en pinnglass liksom. Men det är ju noll värt idag. Nästan. Man får ingen pinglass idag för en krona. Hade jag sparat den från 1967, hade det varit meningslöst. Inflationen har ju ätit upp värdet på pengarna. Så man sparar så med hög inflation och inte får ränta, inte får ersättning för pengarna och för sparande, då är det dåligt. Men om man har ett lån på banken och räntan inte förändras, då innebär inflationen att det är bra. För de här pengarna blir ju mindre värda så att säga tack vare inflationen. Så inflationen äter ju pengarna och värdet, den här skulden jag har, och betalar av den kan man säga. Med enkla ord. Hur vet man att det är inflation? Hur vet man att man har en prisuppgång i samhället? Ja, man tar en korg med... ja, nu är det uppenbart på många sätt att elpriserna drar iväg och bensin- och dieselpriserna har varit höga. Det har inte undgått någon. Men man ser också att den generella inflation för att många varor går upp i pris. Och det sättet att mäta på då är ungefär detta man kan kalla KPI, konsumentprisindex, och som är ett mått på prisförändringar på varor och tjänster. Man mäter inflation eller deflation månad för månad eller år för år. Och man gör det genom att gå runt i affären och kolla på vad en bestämd korg med varor och tjänster kostar månad för månad, år för år. Om man rapporterar detta månad för månad ska jag säga. Men man kan kolla år för år. Så nu är det vanligt att inflationen ligger runt 2% per år. Alltså från januari 2021 till januari 2022. Då har man en viss inflation. Jag tror den ligger på, låg på 3 ungefär då. Det är Riksbankens mål och ansvar att sikta mot 2% målet. Och det är, när man gör den här korgen får man ju tänka efter lite då. Det är klart det ska vara så att säga bensin i korgen och diesel och elpriser. Men det måste ju också vara mjölk och kanske någon tv-apparat och någon mobiltelefon och kanske någon rörmokartjänst, allt möjligt liksom. Och det gör ju väldigt skillnad på vad man fyller den här varukorgen med. Hur den här inflation som man då mäter, vilket resultat man får fram. Så det är ju väldigt viktigt att det blir bra representation på varor. Det är skillnad mellan sällanköpsvaror, som en tv-apparat, och varor man köper ofta, som mat. Ekonomiska mål 3, hög sysselsättning, det vill vi ha. Vi vill ha många arbete. Och då är det så att vi kan ha konjunkturarbetslöshet. Vid låg konjunktur tvingas företag säga upp folk på grund av arbetsbrist. Det är
konjunkturen som styr det då. Lågkonjunkturen. Vi kan ha strukturarbetslöshet. Och då är det sättet man organiserar arbetet som förändrar efterfrågan på arbetskraft. Robot och andra maskiner kan ersätta människan eller så flyttar jobben utomlands till låglöneländer. Det som man kallar globaliseringen. Eller en av många effekter av globalisering kan vara. Sen har vi säsongsarbetslöshet. Skidläraren, han jobbar ju, har stora möjligheter att jobba på vintern här i Sverige då, av naturliga skäl. Och det är svårare på sommaren. Byggjobbare kan ha lättare på sommarhalvåret att få jobb. Och i vissa yrken finns det säsongsarbetslöshet. Nu har jag katten här också. Friktionsarbetslöshet. Mellan två jobb så är man arbetslös en tid. Och det är nog många gånger liksom den naturliga arbetslösheten som kan uppstå för alla då. Och då är ju tanken att man ska ha A-kassa den här perioden, arbetslöshetskassa. Deltidsarbetslöshet finns också inom vården eller som affärsbiträde, att man inte får riktigt heltid då. Det vill säga jobba 40 timmar i veckan, heltid. Deltid är att man jobbar kanske delar av veckan eller 30 timmar i veckan och sånt där då. Och kanske hinner vi med ekonomiska mål nummer 4, balans i utrikeshandeln. Och då är det ju så att det vi importerar måste betalas av det vi exporterar. Mot utlandet har man nästan något som man skulle kunna kalla för byteshandel. Det är varor och varor mot varor och varor. Tjänster mot tjänster liksom med utlandet. För att vi kan inte köpa amerikanska prylar med svenska enkronor liksom. Vi måste ha dollar då. Och för att få in dollar så måste vi sälja någonting först till USA som vi får dollar för. Så vi kan köpa något i USA med de här dollarna då. Och tar man bort pengarna här nu så blir det plötsligt byteshandel. Så hoppas ni hänger med på det. Jag hoppas du hänger med på det. Importerar vi för mycket måste vi låna för att betala till utlandet. Då får vi utlandsskuld. Och så måste betalas en annan gång när vi exporterar. Eller när exporten är större än importen. Och mellan länder finns ytterst sett bara byteshandel. Eftersom svenska kronor inte funkar utomlands. Vad är import? Vi köper från andra länder det. TV-apparater, Netflix, smarta telefoner. Nästan alla bilar, olja, bensin. Och vad är export? Ja, det är allt vi säljer till andra länder som vi har. Stål, skogsprodukter, bilar. I viss mån lastbilar i synnerhet. Och telefonutrustning från Ericsson till exempel. Men mycket. Mycket, mycket annat. Balansen påverkas också av turistresor, vilket är spännande. För svenska reser mycket utomlands och då tar man ju pengar så att säga ut ur landet och spenderar. Man växlar ju in då. Men vi har ju också personer som kommer till Sverige. Och så det är ju bra. Och kanske tittar de på den vita älgen. Turismen nu omsätter stora pengar, särskilt i länderna runt Medelhavet, Spanien och Grekland. Och så har jag skrivit, om man inte utlänningar kommer till Sverige och turister för lika mycket måste vi täcka upp våra utlandsresor med export. Ekonomisk politik. Det är ju när politiken riksdag, regering försöker styra ekonomin på olika sätt och det här blir väldigt kort och översiktligt. Det är bara den här bilden. Och det är ju för att påverka de här målen vi har. Vi har 4 mål, ekonomisk tillväxt, låg inflation, hög sysselsättning och balans mellan export och import. 4 medel för att styra det här då. Finanspolitiken. Det är ju staten, riksdag och regering, vars budget som regeringen lägger fram då och riksdagen röstar om. Den kan ju påverka ekonomin på olika sätt. Man kan höja och sänka skatter. Man kan puffa in
pengar och stimulera ekonomin på olika sätt. Man kan göra det billigare till exempel att bygga hyresrätter och stimulera byggandet på det sättet. Ja, staten kan göra otroligt mycket med sin budget och det är ju till exempel också där man kan sätta upp om man ska bygga en Öresundsbro eller en ostlänk liksom. Finanspolitiken kan man också styra hur mycket poliser, hur mycket militärer, hur mycket anställda vi ska ha i statliga myndigheter också. Finanspolitiken påverkar jättemycket. Sen har vi penningpolitiken och det, nu har vi egentligen så här att politikerna ska inte lägga, har vi bestämt oss nu i Sverige att politikerna inte ska lägga sig i så mycket hur Riksbanken jobbar, men det är klart att man finns med och övervakar det hela på olika sätt då. Men Riksbanken har som uppdrag att sköta detta då utifrån målsättningar man har. Det här 2%-målet till exempel då, som är viktigt. Arbetsmarknadspolitik. Ja, staten och kommunerna jobbar ju mycket för att sänka arbetslösheten, öka sysselsättningen. Och Arbetsförmedlingen är ju en sån sak där man försöker matcha företag som vill ha arbetare och de som går arbetslösa. Och funkar inte matchningen så kan man till exempel starta olika utbildningar i de bristyrken som finns. Och sånt finns det mycket av i Sverige idag. Där kan man lätt konstatera. Och det här har varit underbart att ta upp ett exempel. Men jag snabbar på för att vi ska komma mot slutet. Och så har vi valutapolitik. Även här är det Riksbanken som kanske har har den starkaste handen här då. Riksbanken styr valutans värde i förhållande till andra länders valuta, dollar och pund. Och det gör man på lite olika sätt på den här marknaden av olika valutor och värdepapper. Mycket komplext och stabilitet är målet. Okej, målkonflikter och analys. Minskad arbetslöshet eller balanserad budget. Och då är det ju så att när man under en lågkonjunktur vill minska arbetslösheten, öka sysselsättningen, då kan man ju starta det här Öresundsbroprojektet då. Eller starta något byggprojekt av annat slag, till exempel Ostlänken. Då kan man sätta massor med byggarbetare i arbete och det är ju jättebra för det kickar igång ekonomin på andra sätt också. De ska ju luncha och då går de till restauranger och sådär. Och de byggarbetarna får pengar och då köper de bilar och båtar och hus kanske. Och då driver de igång ekonomin. Men staten är ju lite tufft att betala detta och då kanske man blir tvungen att låna till det här projektet då. Så då står minskad arbetslöshet mot balanserad statsbudget då. Ska hela Sverige leva eller bara storstadsregionerna? Kanske blir ekonomin bättre och effektivare om alla statliga myndigheter finns centralt i Stockholm. Kanske ska man strunta i att flytta ut jobb från Stockholm och ge bidrag till företag i glesbygden. Eller ska man satsa på glesbygden? Liksom, hur ska man göra där? Och man kan se tydligt att det var en svensk politik när företag i olika perioder har lämnat eller gått dåligt, lämnat Norrköping eller Linköping då, att det har kommit statliga företag hit som ett sätt att få statliga jobb liksom i Norrköping, Linköping, i Östergötland då. Ett sätt att få hela Sverige att leva. Fast då är ju Norrköping och Linköping ganska stora då, om man jämför med små orter ute på landet.
arbetslöshet eller stora ekonomiska klyftor. Ska man tillåta större ekonomiska klyftor och en minskad arbetslöshet, alltså ska man betala folk mindre pengar och få fler som får riktigt usla löner liksom? Är det värt det? Tittar man på USA kan arbetslösheten minska om och det har man sett, lönerna tillåts sjunka, men den sociala kostnaden blir ju hög. Och man kanske inte kan klara sig på ett enda jobb längre. Hög tillväxt eller bra miljö på kort sikt kan det gynna ett land att strunta miljön och låta industrin gå på högvarv och släppa ut saker utan att rena det. På SVT Play finns ju filmen Den blå floden, tror jag den heter. Som handlar om effekten av jeans, färga jeans till exempel, gör floderna blåa. Effekten är billigare produktion och ökad konkurrenskraft, men kostnaden får miljön ta då. Och arbetslöshet eller inflation, och det här är lite mystiskt då. Om man tillåter en högre inflation så kan man få en lägre arbetslöshet, kan man se. Men det är ett mystiskt samband, vi kan lämna det. Man kan bara se att det finns ett samband där. Och hur ska jag plugga på det här? Ja, här finns lite tips i PowerPointen och det finns ännu mer hjälp och länkar på vår gemensamma pedagogiska plattform It's Learning. Så jag rekommenderar gärna att titta där. På den allra sista sidan i presentationen, ja, vi har den här lilla skoja seriestrippen. No one is going to give you the education you need to overthrow them, förutom PO i samhällskunskapen. Lär man sig mycket om samhällskunskap så kommer man också förstå hur samhället fungerar och kanske kan bli en av samhällsledare till slut. Vem vet? Samhällsekonomi eller nationalekonomi som det också kallas. Den här genomgången följer många andra upplägg. Och det finns mycket att titta på SO-rummet om man vill fördjupa sig lite. Klicka på länken. Och sen så följer jag Skolverkets upplägg här i samhäll 2. Titta gärna på det och fördjupa dig. Och därmed var det slut med den här genomgången. Ha det bra. Hej då!